funderat på under veckan. Jag har läst din Twitter och det sägs att det är tatueringar som är på tapeten. Alltså det är så att jag träffade 5 människor på raken igår som hade tatuerat in ungarnas namn på underarmen med så här den där speciella. Har du det, Fredrik? Du är inte tatuerad? Nej. Nej. Men den här speciella skrivstilen, ni vet den där snirkel, det är snyggt liksom. Och så kände jag så här, fan ska man kanske ha ungarnas namn där? Och så när jag tänker efter så bara, fan det, hur hett kommer det vara om 2 år? Alltså det är så här, jag vet fan, det bara kändes liksom. Så tänker jag, vissa kan göra det där. Schiffert gjorde liksom för, vad är det, 10-15 år sedan? Så ännu längre sedan, Sony-loggan. Ja, Sony-loggan, gamla Sony-loggan. Det var väl Nike han hade? Nej, Sony-prickarna. Så här liksom. Det var så jävla har vi en bild på den också som ligger ja, där. Ja, han är ju ung pojken där ju. Det här är 78 kanske. Eller som, eller som Fredrik Wittman säger, Nike-loggan. Ja, det är Nikes logga. Nike som precis hade släppt sin berömda Walkman-modell. Bandspelare man hade på fötterna. Fredrik Wittman. Han nådde tydligen inte Östergötland. Men de, han kan ju göra sådana grejer, det är det. Jag tänker på, vad finns det för andra så här ironiska tatueringar? Paul Hollanders Sold, eller hur? Ja, just det. Mm. Det är liksom, Paul Hollander behöver ingen introduktion. Han är ju en oerhört framgångsrik narkoman. Han har och konstnär i den. Han har ju Sold. Alltså det är så jävla coolt, men jag skulle inte vara cool. Hur liksom ball tatueringen än hittar på så skulle det inte vara. Men vad har du tänkt då? Vad är det ballaste du har tänkt? Men du vet, måste ju ha haft en tanke någon. Ja, men du vet så här, Tony Tiger från Kellogg's pack. Alltså Kellogg's-loggan. Det är bara från Kellogg's-loggan. För att du är lite... För att jag är lite majsig. Alltså, men du vet, man kan gissa att jag gillar majsrelaterade produkter. Så jag är majsig. Guldgris kanske? En guldgris. Scan-logga. Alltså du vet, det finns ju massor med grejer. Men man bara, nej, det kommer inte vara kul. Det kommer inte... Men den här, sådär. Om du får barn då? Jag har barn, men jag tror inte de... Egna barn alltså. Vad sa du? Egna barn? Det är mina egna. Jag har inte fått barn av någon annan. Okej, okay, förlåt, jag missuppfattade. Nej, okej. Men någon sån här som Daniel har, han har ju en text som betyder mycket för honom. Ja, jag har ju text. Det är väl Kjell Sala har en text också som jag gissar betyder mycket för dig. Ja, just det. Du hade Hunter S. Thompson. Alltså det är coolt. Du är cool med det där. Jag skulle inte vara det. Men jag skulle kunna ha så här, äntligen stod prästen i predikstolen från Selma. Alltså, inte tufft. Men då så, jag kollade på Twitter så här, skicka in förslag. Det var en kille, Robin, han skickade in. Har du den jag la upp i din dator? Ja, din dator så kommer jag. Jag la upp dem. Kolla här, Robin har tatuerat en hamburgare på handen. Han har tatuerat pommes. Det är Robin, det där är inte världens bästa tatuering heller. Och det är en påtänande... liten panda, eller vad heter det? Tvättbjörn? Ja, det är alla på samma kille? Det är samma, det här är Robin. Fast det är någon slags, ändå någon slags tematiskt... Det är det, han är ju som ett vandrande galleri. Alltså. Men om vi ändå pratar om tatueringar och Anita Schulman och Kalle Schulman. Har du sett Kalle Schulman? Han har på en arm som är som ett klotterplank. Och det tycker jag har blivit väldigt snyggt när han tatuerar in vad som helst, Eiffeltornet. Ja. En varmkorv så kurv, olika stilar på hela armen. Alltså det är en grej, men det som jag har kommit på det här, nu vill jag visa den här bilden, min tatuering som jag har listat ut här. Den ja. Den bär min prägel, det är min sorts ironi. Det är samma logga som jag har på mina fakturor. Men istället för att stå faktura så står det tatuering så är det ett ankare. Och det här har jag gått runt med ett tag nu. Bara, den här ska jag fan gadda fast. Jag ska träna upp mina armar så de blir jävligt snygga. Sen ska jag ha den där på. Och så bara känner jag... Nej, jag kommer ångra mig. Så nu, det här är budet. Jag betalar den där. Exakt den där. Om det är någon som liksom har lust att ta den där tatueringen, exakt så där, så betalar jag det. En hel rygg, bara en triceps, en liten märke i ansiktet, svank, bitch-stämpel. Alltså, vilken sorts tatuering? Kristoffer betalar den, mejla adamlive@tv3.se så sätter vi er i kontakt med varandra.